Mitt namn är Teresa och jag är yrkeslärare. Ja, för där är det ju bra när de går i årskurs 1. Då får de ju testa på de olika inriktningarna. Och som du, Erik, du ville bli maskinförare. Men ändrar under resans gång att snickare, det var ju något jag ville bli. Och så har det varit för många. Och en del håller fast vid sitt första som de hade bestämt sig för redan innan de sökte till bygg- och anläggningsprogrammet. Ja, du nischar ju in dig, eller du väljer en yrkesinriktning i tvåan. Och då får du ju åka ut och ha APL-plats, alltså en praktikplats på firmorna ute i stan. Då, eller, ja, och är där ute 2 dagar i veckan. Du får ju lära dig det här med kundkontakt och så får man ju jättebra tips av handledarna som har jobbat inom området väldigt länge. Men jag tycker det bästa är med att man varierar det teoretiska med det fysiska. Att i årskurs 1 har man ju ofta, har vi en hel dag i bygghallen och sen har vi även 2 halvdagar. Så första halvan på dagen så jobbar du i vanlig skola teoretiskt och andra halvan så är du i bygghallen. Nej, men det är ju ett skönt gäng, både mellan lärare och elever och sen även eleverna tillsammans. Ja. Jag tycker vi tar hand om varandra här inne på bygg och hjälps åt. Är det något problem så löser vi det. Ja, det är väldigt sällan man ser att det är någon som har någon tvist med någon annan inne på bygg. Utan det är väldigt mycket glada miner. Ja, verkligen. Både mellan lärare och elever, ja. Tycker jag i alla fall. Man får det är en skön stämning. Tycker du om att jobba med kroppen? Då ska du ju söka till bygg- och anläggningsprogrammet. För då har du ju, om du sköter dina kort, så tar du studenten på lördagen och du kan komma till ett jobb på måndag morgon och tjäna dina egna pengar.